Svenska Tennisförbundet har genomfört träff 2 av tennisens grundtränarutbildning TGU 2. Träffen hölls på Bosön i Stockholm och var en gemensam träff mellan grupperna Tennis Syd och Tennis Stockholm. Det var 28 deltagare från hela landet och kursen innehöll 1,5 dag med tennisteknik där det var föreläsningar, praktiska pass och grupparbeten. Och 1,5 dag med fysisk träning, skador och kost. Även där föreläsningar och praktiska pass. Föreläsare när det gäller tennis var Johan Torselius från Hellas och Hannes Hedestedt från Sollentuna. När det gäller fysisk träning och skador så var det Fredrik Johansson som höll i de praktiska passen och föreläsningarna. Och kostbiten så var det Emma Lindblom. Vi vill tacka alla deltagare och föreläsare och Lidingö TK för dessa 3 intensiva, spännande och bra dagar. Tennisbanan är kontoret, det är där man jobbar. Och där jobbar man då med tennisen, men man jobbar också med sin fysiska träning. Och man kanske till och med lyfter lite, sen spelar man lite, så lyfter man lite och spelar lite. Också ordning då med skivstäng. Sen har ni utfall, som är nästa. Det är liksom en... Det brukar ju gå enklast. Det brukar vara lättast av de här då. Så att höftböj, knäböj, utfall. Det är 3. Och sen har ni då press. Press uppåt eller press ifrån er. Då är vi ändå i en sport där vi ska vara uppe. Så då förstår ni hur viktigt det är att kunna ha fri rörlighet där. Kanske inte för att kunna slå hårt, kanske inte för att serva hårt, för det vet jag att falken kan. Men ur ett skadeperspektiv, i axlarna lite så, då kan det kännas lite obehagligt att vara bak. Men som mått, om ni tänker så här, men ni står här och där är min spelare, då vill ni se öra från sidan här. Där. Då är stången för långt fram. Så den ska bak. Där ska den bak. En halv centimeter. Det måste vara 1 centimeter. Igen. Nu misslyckas jag, känner du? Ja. Koncentrera. Igen. Koncentrera. Ser ni vad lätt det är? 6 plus 6. Det är nog klassiskt. Nej, ska du inte vara grym övning. Och sen byter vi. Då får han jobba in och så byter man. Så gör så här nu. Jobba 2 och 2. 6 plus 6. Upp här. 2, 3, 4. Här kan man ha på upphöjning om man vill. Där. Knät in mot bröstet. Hästspark ut. Upp här. Bak. Jobba 12 plus 12. Är ni med? Så då gör ni de 2 som är serie. Höftlyft, 12 plus 12. Hästsparken, 12 plus 12. Knäböj fram. Fötterna 5-1. Det är precis samma regler som jag pratade om tidigare. Men nu har vi inte stången här, utan nu ska ju stången vara på framsidan. Handlederna, okej. Okay. Prova, se om det går. Går det inte, får ni hålla så. Och här ligger lådan. Min instruktion till Caroline är att lådan får inte tryckas ihop. Och det går nu.
ner och så går den. På tempot här, vi säger alltid så här, nu är hon van att lyfta, men vi säger alltid så här, snygga lyft säger vi. Det ska vara snygga lyft. Är ni med? För det är knäböj fram i sin enklaste form. Där vi tar lugn, kontroll, ljud. Har du utmaningen här. Akta boxen. Bra jobbat. Hänger ni med lite grann? Så att man försöker alltid hitta någonting med varje spelare där de känner att fan, det här gjorde jag bra. Många av er har ju svårt med den här typen av övningar, rent tekniskt. Och den stora begränsningen i rörlighet, så är det ju bara. Och sen är det styrka för en del av er, men den stora begränsningen i rörligheten, lite bättre. Jag kanske inte blir olympisk lyftare, men jag blir lite bättre. Vad sa ni mina? 26? Yes. 26 personer. Ja, så. Like this. Alltså det ser ju bra ut. Vad ni är ute efter, då är det ju fantasin där hemma som liksom sätter begränsningarna. Så att bara förstå vad det är ute efter hela tiden så kan ni skapa massa drag i det. Jättebra uppvärmning. Ligger här och sen är det samma sak då, det man många gör så här. Så, men man ska sträcka här. Hopp. Varje gång foten träffar marken är det ett hopp. Händerna är där nere. Jag går ner i en position där jag känner att jag är djupt och brett. Efter första hoppet nu så kommer händerna landa där. Nästa hopp. Här. Nästa hopp. Här. Två i varje. Samma sak. Över en tre... Nej, förlåt. Jo. Över alla. Tillbaka till näst sista eller till den andra. Och så jobbar ni dit. Så ni jobbar en tillbaka hela tiden. Så ni jobbar bam, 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 bam. Vänder, bam, bam, bam. Vänder igen, bam, bam, bam. Och så jobbar ni hela tiden. Eller hela tiden. Sure!
Så en gång efter in och ut då. Det blir 10 minuter. Ja! Vilket är likestecken med? Pulshöjande. Och det är lika med vadå? Det är så lätt så. Det ska ni använda när spelarna är 10, 11, 12 års ålder. Genom att göra bara det här. Nej, och så lite mer. Och så bra. Så, med pumpa. Nej, pumpa. Så du sköter sig verkligen själv hela tiden? När man har gjort då sina varv. Så byter du. Där va? Och så kör han på där. Så 12 varv, så han kör 6 höger varv, 6 vänster varv. Typ höger. Hälen ska toucha, hälen ska toucha. Ja, hälen ska toucha. Och så vill jag att du touchar gummit på skorna. Kör vi in här till touchen. Där ska du toucha. Det är inte förstå. Precis. Böj inte knäna. Hälarna, lite grann. Inte hela vägen, lite grann bara. Då låser vi ländryggen. Då kommer rör. Vilket jävla grej. Jobbar ni och roterar bak här. Får lite utrymme så inte krockar. Händerna rakt ut där, rakt ut där. Där ja, rakt ut. Om ni nu känner att det övre knät lyfter, då kompenserar ni. Då ska ni lägga kvar i knäna och sätta ner backen. Just det, följ efter med blicken. Nacken följer med. Och kär följer med. Ska jag slå min forehand. Börja vrida i bröstryggen. Här är stel. Kommer den. Det är så vanligt. Det är så vanligt. Alltså det är skit. Det är så mycket pengar.